Vår verd brinner just nu. Over 50 millioner mennesker er på flykt fra sine hjem. Du er en av dem som har lykkats ta deg til et nytt land. Du har med deg ditt eget språk, men du forstår ikke det nye. Orden blir verkningsløse, og selvkjenslen den krymper. Att vara vuxen och känna sig så liten och osedd på en fullkomligt främmande plats. Du väntar. Sysslolösheten ger utrymme för minnen, minnen som har blivit trauman. När världen runt omkring saknar intryck tillåts dem växa sig större och starkare. Så plötsligt en dag får du besök. Någon har med sig en bok på ditt nya språk. Ni börjar prata. Du läser. Ett välkommet avbrott från vardagen. Sakta återför du makten över orden och ditt liv. Ses vi nästa vecka igen? Ja visst, det gör vi.